Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago and pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Take me back down the old dirt road. Jag gjorde svartkrut när jag var liksom 10 bast. Så jag gjorde ju svartkrut och fan, jag höll på att elda upp morsans hus alltså. Ja men tjena! Välkomna hem till mig. Kul att ni har tagit er upp till Jämtland. Jag har hört att ni vill kolla i mitt vapenskåp. Får se om jag hittar något roligt där. Kom in! Jakten är ju, liksom, om det nu är det vi ska vara inne på, vilket jag tänker att det kanske ska handla lite om. Ja, det här går egentligen att prata hur mycket som helst om, som jag kan om allt. Men min morfar, han var smart, han hade Parkinson. Och så han kunde inte ta ut oss på jakt. Och farsan och morsan jagade inte. Morsan var intresserad, men inte farsan liksom. Men morfar, han var ju 80 plus år och Parkinson och kunde ju liksom inte gå själv. Men så på sommaren så ute i trädgården så hade de ett gammalt kvarstensbord. Så han satte sig där och tillsammans med sin blinda kompis Birger. Och så fick mormor hämta hagelbössan och studsaren liksom. Och så satt han och gjorde rent dem vid bordet och berättade jakthistorier. Och då var jag ju kanske 4 bast liksom. Och satt och lyssnade om de där historierna. Så han väckte ju intresset väldigt tidigt. Han berättade mycket om Norrland och ja, men om laxfisket i Mörrum och tog fram sina gamla splitcaneспön och sina silkeslinor och vaxade dem och fällefötte in dem och alla flugorna. Och han hade fjärilsamlingar och sådär, och knivarna. Och så han berättade otroligt mycket och var duktig att berätta. Så det tände ju verkligen intresset tidigt. Alltså jag har tänkt och läst jakttidningar sedan jag var 3-4 år. Och tänkt jakt sedan dess liksom. Och sen hade morsans kusiner och släktingar på morsans sida som jagade och sköt väldigt aktivt. Så jag fick följa med där från jag var liten. Och sen började man göra pilbågar och luftgevär och den där vägen. Det var liksom, i mitt huvud, det handlade om jakt och fiske. Liksom. Det var allt. Det är allt jag egentligen tänkte på. Det var så här. Ja, det här är ju vad jag håller på med. Klassiskt vapenhantverk. Jag har hållit på med vapen i större delen av livet. Så på ett eller annat sätt så har jag liksom fastnat. Oavsett om det är hantverket eller jakten med filmerna eller som skribent. Så det är, på sätt och vis så handlar det alltid om vapen. Många tror att man är någon sorts vapenfetischist för att man är bössmakare. Jag är egentligen inte så intresserad av bössan på det sättet. Ett bra verktyg däremot, det är alltid intressant. Och ett riktigt bra verktyg är ju ett som passar en. Så, och sen har jag hållit på med hantverk. Ja, men sen, så länge jag kan minnas. Bössmakeri var liksom det svåraste jag kunde hitta. Det innehåller allt design och sen materialkunskap, geometri i trycken och ja, men det är en sprängladdning som går av 10 cm från ögat liksom. Så grejerna måste hålla och det ska passa och en bra byggd bössa, den gör att man har en högre lägstanivå helt enkelt. Men sen har ju bössmakeri tagit lätt mig in på en massa andra saker. Jag gillar ju att göra mycket olika saker, så jag har alltid gillat att skriva. Och sen var jag ju kontaktad av Svensk Jakt för 20 år sedan. De frågade om jag ville ta över efter Arne som var min föregångare, svara på vapentekniska och skyttetekniska frågor i Svensk Jakt då. Och så var det, tack vare att jag skrev där, så var det lite mer frilansjobb. Och så har jag jobbat som med det, så jag har publicerat i USA och Tyskland och Nya Zeeland. Och det har blivit en del liksom sådana jobb genom åren.
modelljobb för olika jaktföretag. Jag har ju varit och jobbat med, ja men det har jag hållit på med sedan jag var 20 bast eller något, men inte kanske just på jakt, men det har blivit sådana grejer och det är ju bara, ja men det är kul att göra olika saker och sen insåg jag ju, jag höll på med jägarexamen också, utbilda folk i det då. Och så insåg jag att jag tycker verkligen att det är jätteroligt att dela med sig av kunskap och få ta del av andras kunskap. Och någonstans i det där, för att få lära sig saker, för mig i alla fall, så det som funkar bäst är ju att få träffa människor och få jaga med andra människor. Och vi har så lätt att tänka att vi i Sverige har ju så bra jaktmoral eller jaktetik och vi har bästa sättet att jaga på och sådär. Men när man är ute och reser och man träffar andra människor och lär sig mer om andra kulturer så inser man att ja, men det finns ett syfte till varför de gör som de gör och liksom allt det där, kunskapsnyfikenheten i kombination med att jag insåg när jag höll på med jägarexamen att väldigt många som tar jägarexamen idag, de har ingen generationell koppling till jakt som jag hade med min morfar och min släkt. Att man fick vara med och ta ur och man fick vara med sen man var liten. Liksom. Man fick lära sig där, ja, men ha inte de byxorna på dig när du ska smygjaga för de svischar. Eller små saker som man inte kan lära sig i en jägarexamensbok. Liksom. Så insåg jag att bästa sättet att liksom kanske hjälpa folk eller dela med mig av det jag har lärt mig och fått med mig. Ja, men dels skrivandet, men så blir det ju film liksom. Och jag tycker det att göra film är jätteroligt. Alltså jag får nog ofta frågan varför är det inte bättre att bara jaga utan kamera liksom. Och det kan det absolut vara, men det är också när man har jagat länge så är det roligt ja, men jag lägger till saker som gör det mer komplicerat eller gör det svårare för att då blir jakten mer betydelsefull för mig. Och det i kombination med att när vi filmar och man får dela med sig av känslorna av glädjen och slitet och frustrationen när det inte går som man vill. Liksom. Och de här små enkla sakerna som jag har lärt mig genom åren och att det kan få betydelse för andra, det stärker upplevelsen bara. Så jag tycker det är jätteroligt att göra jaktfilm och få ta med folk på den resan. Härliga hundar. Alltid glada liksom. Det är så jäkla skönt. Vi har 11 hektar på gården. Men sen har jag småviltsjakt på, ja men jag vet inte riktigt hur mycket det är, men några 100 hektar till upp på skogen rätt ut från huset. Och det är ju magiskt med hundarna. Vi har både tjäder, orre och järpe och en del ripa faktiskt längre upp över. Som jag kan jaga från gården liksom. Det är ett sånt drömläge. Hej, kom Kickan. Den här är kråkan. Den tog jag över när hon var 11 månader. Hon är min svarta pärla. Hon hette inte kråkan när jag fick henne, men jag vet inte, vi började kalla henne för det och sen vart det bara kråkan. Och så Kickan. Kråkan är 5 år och Kickan hon är 8 nu. Gamla tanten, ja det är en duktig tjej. Just det där var jag första båda två, de är ju väldigt olika. Den här har mer tysk-danska linjer och så svart skimmel såklart då. Och så Kickan, hon är från Norrtälje tror jag det var. Vi var och hämtade henne. Men det är roliga hundar, jag kör mycket drag och skejtar med dem och jäkla motor i de här. Kom så går vi in och äter frukost. Ja, men ibland tänker jag, om man tittar på mina barn som nu ändå liksom är i stort sett vuxna, att jag hade en jävla tur att växa upp när jag växte upp. Det var friare liksom. Det var mer tillgängligt. Alltså, idag kan du få kunskap på ett helt annat sätt, men då var det okej att göra saker. Vi byggde bomber och jag började göra svartkrut när jag var liksom 10 bast. Och det var mer okej, liksom. Man gjorde sådana grejer. Det gjorde många. Och jag läste Nationalencyklopedin
tillsammans med min brorsa, och så började vi lära oss göra svartkrut. Och då kunde man ju köpa på färgaffären och på Ica köpte man kalisalpeter, och det går ju inte längre liksom. Så jag gjorde ju svartkrut och fan, jag höll ju på att elda upp morsans hus alltså. Det var i kaos. Jag gjorde ett halvkilo svartkrut och så hade jag byggt, det var första liksom vapnet jag byggde. Så byggde jag en jävla pistol av, ja, men alla i min ålder vet ju vad en banansadel är, hur den satt på cykeln. Den hade ju liksom en rörbåge bak och där man kan höja och sänka sadeln. Så jag tog den där rörbågen och kapade av den, för där satt ju en liten metallplatta med 5 hål i. Som jag kunde då sänka ner i en pistolkolv som jag byggde. Men grejen var att det var ju inget rör, det var ju en bockad plåt. Som var liksom, det enda som höll ihop den var fan den här jävla ytbehandlingen. Och så tvingade jag bara ringa gängverktyg eller någonting, tvingade in en bult längst bak och borra ett hål. Och så satte jag den där i morsans hus, så var ju garaget inne i huset. Det var inbyggt garage liksom. Och där hade jag ju arbetsbänken och skruvstycket, och morsan var borta. Så jag satte ju pistolen i skruvstycket och bara matade i med krut. Och tryckte i en förladdning av någon bomullstrasa. Och så satte jag i en stubin från en smällare som antändningsordning ner i fänghålet då. Och så öppnade jag garageporten och riktade den där mot grannen då. Pingstvännen rätt över vägen. Och så tände jag eld. Och så brann ju stubinen ner, och det var bara att jag hade ju pressat alldeles för mycket. Det var ju tur att det inte small, men det hade ju kunnat gå riktigt illa. Nu var jag ju smart så jag stod ju inte i närheten, men jag var ju inte så smart så jag hade kommit på att stänga krutburken. Men i alla fall så, det small ju inte, utan fänghålet där stubinen gick i, det var ju för stort. Så att det sprutade ju som en jävla raketsvans liksom upp i luften. Och bredvid stod ju krutburken utan lock. Så det tog sig i krutburken, så ett halvkilo svartkrut som bara så här. Och det är ju inte som många tror att svartkrut smäller. Liksom det behöver, i alla fall inte det vi gjorde då var inte så högkvalitativt. Det var ju bättre sen. Men det tog ju sig ordentligt, och hela jävla huset var rökfyllt. Och jag stod in i tvättstugan och tittade i en dörrspringa liksom. Fick ju springa in där och bara putta ner den här glasburken på betonggolvet då. Annars hade fan hela huset brunnit ner. Alltså det var inte bra. Jag jobbar ju inte med CNC-grejer, alltså styrda maskiner och sånt. Utan jag har manuella maskiner och manuella verktyg. Stockarna gör jag mycket helt för hand med stämjärn och filar. Vi har ju en mängd olika filar. Och så stämjärn i otroligt många olika varianter. Som bössmakare så finns det egentligen inte så mycket verktyg att köpa som passar för det vi håller på med. Det finns en del, men mycket av det som jag använder tillverkar jag själv. Det här är små skraper som jag använder för inpassningen trä och metall då. Och de har jag ju smitt själv. Faktiskt av en läskstång från en Mauser 96. Det är bra stål i dem. Som den här nätskärningsfixturen, eller nätskärningsjiggen, den byggde jag 98 tror jag, 99. Det är ett fungerande provisorium. Den ser precis likadan ut som när jag byggde den, men den är ju inte färdig. Och den är ju inte så bra som jag hade tänkt att den skulle vara. Men det har liksom aldrig funnits tid att bygga en bättre modell. Den funkar. Och sen är det ju bandsåg, en enkel bandslip. Och här är ju som hjärtat i metallhörnan. En fräs. Har jag där borta en Bridgeport-fräs. Som en gammal klassiker från 50-talet kanske. 60, början 60, 50-talet. Jag vet inte hur gammal den är, men en otroligt mångsidig maskin, och jag kan vända på den och så har jag ett stickhuvud då, så jag kan göra fyrkantiga hål om man ska göra fallblockar eller såna här saker. Och så en svarv. Det här är faktiskt en Kina-maskin. Jag hade en klassisk svensk Storebro, men den började vara rätt slut och det skulle kosta så jävla mycket att renovera den där. Och då beställde jag en svarv som har större spindelgenomgång. Alltså hålet där man kan stoppa in grejer här är större, så att jag ska kunna få in hela lådor och sånt där då.
Och nu har jag haft den här svarven i, ja det är nog 20 år. Men som sagt, det är mycket specialverktyg. Här är en hållare för när man gör patronlägena. Så är det en flytande verktygshållare. Så man sätter brochen här fram och så kan den här röra sig. Om pipan inte ligger 100% i centrum av svarven, liksom, där man har ett litet slag. Och det, alltså jag brukar acceptera 200-delar på varvet, 200 millimeter. Men de där 200-delarna, om inte jag har en flytande verktygshållare så kommer ju patronläget bli 400-delar för stort. Då. Så den här tar bort, eller den liksom jämkar ett eventuellt slag. Olika stålsorter, rigor, är något som vi använder mycket för tillverkning av delar. Det kräver ju ganska hög kvalitet på stålet om det ska hålla för tryck och sådär. När man tillverkar hela lådor eller kammarstycken för dubbelstudsare eller sådär. Den här är ju en trotjänare. Jag har ju 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja 6 axlar har jag i den här. Det är bara att man måste ställa allting för hand. Och sen när man ställer tillbaka så nollar man den. För det är ju jätteviktigt om man ska kunna fräsa något rakt att allting är linjerat. Både då X- och Y-axel och sådär. Mycket pyssel med det. Och det var ganska roligt för igår eller förrgår så nu har det kommit någon trend som heter max out eller något sånt där. Att man ska inte välja den lätta vägen. Det är en trend just nu liksom. Och för mig har det väl alltid varit så. Fan, de dagarna man går ut när det är så här, man sitter inne och så det är bara pissregn och man tänker det är ju helt värdelöst att ska ut. Men jag har bara den här dagen att ta mig ut. Och så tar man sig ut och uthärdar det där. Kanske lyckas med jakten mot alla odds liksom. Det är ju de dagarna man kommer ihåg mest. Och det har varit, jag tror, det slog mig för många år sedan att men vad kommer jag ihåg från när jag var liten? Jag kommer inte ihåg presenterna jag fått. Det där jag har fått gratis, så att säga. Det kommer man inte ihåg. Det som bara har, men du fyller år och här varsågod. Jag kommer inte ihåg någonting av det där. Men däremot kommer jag ihåg varenda gång jag fick göra något på riktigt. Jag går upp 3 på morgonen och vittja nät eller följa med på jakt eller tälta eller alla de grejerna. Det kommer man ihåg. Och det tror jag har betytt rätt mycket för mig. Jag ritar ju, när jag bygger custom så ritar jag upp vapnen i skala 1:1. För att kunden ska kunna vara med och bestämma och tycka och tänka. Och vet man då vilket kikarsikte man har så vet jag vilket ögonavstånd som är till kikarna. Och då kan man rita in den och med kundens kolvmått och sådär. Och då kan man rita allting väldigt precis. Och så kan kunden vara med och bestämma hur nätskärningen ska se ut och sånt där. Det här är en gammal klassisk svartkrutsbössa som faktiskt är byggd av en bössmakare på andra sidan fjället här. Jag har en pistol och ett gevär som han har byggt. Sent 1700. Början 1800 tror jag. Och det var en vallon som flyttade upp för det var gruvdrift på baksidan av Åreskutan. Som flyttade upp från Belgien och var smed på bruket, men gjorde också bössor och sådär. Så har jag i alla fall fått berättat det för mig, jag vet inte exakt. Men det roliga var att de tillverkade ju piporna och stockarna och sådär. Men låsen, de här delen med hanen och hanfjädern, det gjorde man inte själv. Utan det beställde de då från Belgien eller England. Och man kan ju tänka dig i dagsläget, det är liksom våran postorder eller beställa på nätet liksom. Bara först och främst att få tag på en katalog där man såg vilka lås det fanns att välja på. Den kunde ju vara 2 år gammal när man fick den liksom. Och sen ska man beställa den och den brevet skulle gå från Huså till England någonstans och så skulle det tillverkas och vändande post och skicka tillbaka. Så det kanske var 2 år innan man fick tillbaka den här grejen som man hade beställt. Men det funkar ju på den tiden också. Ja, men här är ju som hjärtat och verksamheten. I Sverige måste man ju ha en sån här kasun när man håller på vapenhandlartillstånd som jag har.
Åker man över gränsen 7 mil åt det hållet, då behöver man inte ha det. I Norge stjäls det tydligen inga vapen av vapenhandlare, så där räcker det med jalusi och larm. Men här är kasunen. Det är hjärtat av hela verksamheten. Så här har jag alla strasserbössorna som jag har för visning. Och sen har jag en massa pipämnen som är sånt som, ja, men när det ska monteras en pipa. Så antingen köper man en som är färdig profilsvarvad och monterar, eller så svarvar jag profilen efter kundens önskemål. Så har man ju massa begagnat, spännande grejer. Det här är ju min första hagelbössa. Det är min morfars. Han köpte den någon gång på 20-talet för typ 50 spänn eller vad den kostade då. Så jag gjorde faktiskt den första kolven till en hagelgevär gjorde jag till den här. Men det här är nummer 2 i ordningen av kolvar som jag gör till det här vapnet. För första kolven den såg ut som en, jag vet inte vad. Men den gjorde jag när jag var 16 år. Och sen när jag gick på bössmakarskolan så gjorde jag om den här. Så då har jag gjort kolv och framstock och blonering och bytt ledbult. Den var ju gammal och glapp och sådär. Men den här har skjutit mycket riper. Och jag har faktiskt tävlingsskjutit en hel del med den här också. Den här hade pistolgreppskolv från början. Men jag gillar, när man har dubbla avtryckare så gillar jag engelsk kolv för att man kan flytta på handen snabbt till. Har man dubbla avtryckare så antingen ska man ha en väldigt flack pistolgrepp, Prince of Wales typ, eller engelsk kolv. Just för att du behöver kunna flytta på handen. Har du brant pistolgrepp så blir det väldigt svårt att flytta mellan avtryckarna. Här har jag en annan bössa som jag har byggt. Det är en Husqvarna, en 640 857. Jag har svarvat om pipan och faktiskt originalpipan kvar på den här. Nytt tryck och ny stock och sen en annan säkring då såklart. Den här har jag skjutit otroligt mycket älg med. Jag har också tävlat med den här. Jag sköt in mig på jaktskytte-SM med den här bössan. 857 och kortpipa och ja, det skulle inte gå sa de, men det gick alldeles utmärkt. En väl stockad bössa gör ju otroligt mycket för just att höja lägsta nivån. Man kan skjuta, det går ju bra att spika med en krokig hammare också. Men man inser verkligen att när man har ett verktyg som passar en 100% så blir jakten, eller de där svåra skotten blir enklare. Och man gör färre av de där riktigt dåliga skotten. Naturligtvis i kombination med träning. Men jag gillar ju de här gamla, men den här bössan metallen är väl från 40-talet någon gång. 30-40 kanske. Ursprunget till den är ju en militär Mauser M98. Och det här är den militära varianten med tumurtaget här. Och det är för de här laddramar hade man i krig då. Där satt det 5 skott i en metallskena som man höll dit och så tryckte man bara rätt ner med tummen. Så kunde man fylla magasinet direkt. De civila varianterna har inte det där uttaget som regel. Vad hade vi mer? Den här är lite rolig. Fransmän, de är speciella. Det här är en Darn heter den här. Den har ju ett otroligt speciellt system när man ska ladda om den. Det är bara fransmän som kan hitta på något sånt där. Den är inte värd mycket pengar den här, men jag kan inte med och skrota den för den är rolig. Och otroligt lätt. Det var en jäkligt trevlig ripbössa. Men jag skulle haft den i kaliber 20 istället så den var lite skjuta lättare laddningar. Men ja, väldigt speciell bössa. Den här är också lite rolig. Det här är ju en no-name-bössa, men den har ett speciellt sätt att öppna. Det här kallas för Clef Serpent. Det systemet. Så istället för en topplevern på den här är omställaren från hagel till kula. Och då öppnar man genom att hålla så här. Trycka ner den och vika. Och sen när man ska ställa om till kula på den här drillingen då, det är en kaliber 16, 6,5, 57,5, nej 52,5 Schönauer heter den tror jag. 6,5, 52,5 Schönauer. Jag tittar på hylsetren här. Jag tror det är nog en 7-8 år sedan jag hittade hylset till den. Då kostade
20 hylsor, 1200 kronor så. Bara för hylsorna. Oladdade. Men när man då ställer om från och vill skjuta kulpipan så flippar man över den här. Då går det ut ett stift här på sidan. Så. Kommer det ut där. Så när jag nu trycker av, då träffar hanen inte här uppe på slagstiftet till hagelpipan. Och när du träffar genom den här distansen då, så träffar den på slagstiftet till kulpipan istället. Sen har den en inbyggd diopter i kolvhalsen. Väldigt speciellt. Så den här har jag tänkt att jag ska renovera. Någon gång när jag har för lite tid. Eller för lite att göra och för mycket tid. Jag har ju pratat om det här med troféer förut. Och det är känsligt för många som inte jagar. Och även bland många jägare tycker att det är lite svårt. För mig är det minnena. Kudun som jag sköt i Namibia. Det här var en sån där drömgrej för mig sen jag var lillgrabb. Jag åkte till Afrika, det var av en händelse, men min tanke var att skriva en artikel om hur är det när allting är en påse pengar liksom. Varenda djur man tittar på där är ju en påse pengar. Blir det fortfarande jakt liksom. Så jag hade bestämt mig för att jag hade liksom en budget som jag kunde jaga för. Och just kudu var väl, det stod absolut högst på listan. Och jag hade vi jagar free range, så det var inte liksom hägnade områden, även om de är så otroligt stora normalt. Men det här var helt free range och vi hade sån tur att hitta den här. Och det var en helt otrolig upplevelse. Och jag tycker verkligen om det. Varje gång jag tittar på den här så kommer jag ihåg den där stunden, den dagen, hur det var och allt vi gjorde och känslorna efteråt och festen som blev för att det hade gått bra. Liksom. Det var en otrolig händelse. Så för mig är det har ingenting att göra med att kolla vad stor jägare jag är, utan det är respekt. Jag tog det där livet. Och där är faktiskt mitt första vilt med båge. En impala, en kallingbock, alltså det var ingen, den skulle tas bort för den hade för dåliga hornanlag liksom. Men för mig är det en otroligt stor trofé, bara hela den upplevelsen. Jag missade faktiskt, jag sköt över en först. För att orutin liksom. Jag siktade som jag gjorde med studsaren och då hinner de göra stringjump och så de sjunker ihop och så trycker de ifrån. Och då har jag faktiskt bild på det när pilen ligger precis över ryggen på impalan. Och sen någon dag senare så fick jag möjlighet på den här. Och perfekt, den gick 30 meter kanske efter skottet och dog. Det här är också en bock från gården. Den här sköt, det var Therese som sköt den första bocken på gården. Det är faktiskt otroligt fina hornanlag här i det här området. Ganska hygglig massa. De är inte så tunga som söderut, men det är grova horn och otroligt fin pälning på dem. Jag är ju uppvuxen i Göteborg, men min släkten på farsans sida kommer ju faktiskt från Jämtland. Så det här skåpet är från Vällviken. Det är enligt inskriptionen här gjort 1790. Men det är renoverat, så någon har ju varit jävligt duktig på att skriva här. Och sen är det något klantarsel som har fortsatt. Så det ser lite klatrigt ut. Men det är kul att ha ett sådär gammalt Jämtlandsskåp. Här har jag några roliga attiraljer som har liksom ramlat på mig genom åren. Den här hittar faktiskt min lillebrorsa på en soptipp i Halland. Det är en gammal grindpistol. Många av de som var kuskar på med häst och vagn så där, de hade såna här för att försvara sig. Just vid grindgenomgångarna så var det vanligt att de blev rånade. Så det här är en sån, fanns ju hur mycket som helst i tillgång på. Men vi hittade den lillebrorsan hittade den på en soptipp och jag har faktiskt skjutit med den. Göt blykulor då. Och nu är den paj. Man var inte så försiktig med grejerna. Och den här är från den här bössmakaren jag pratade om igår. Här uppe från Kall. En jäkligt fin, också en variant på en grindpistol. Och den här är ju fullt fungerande. Väldigt fin. Laddstången sitter fast.
Den här kolven har gått av en gång. Lite limmad. Och så ett gammalt kruthorn. Som jag faktiskt inte riktigt vet vart det kommer. För jag kommer inte ihåg vart jag fick det. Men här är det gammalt krut i faktiskt. Lite fränt. Det är ett kohorn som är kokt väldigt länge och sen pressat. Då blir det mjukt till slut. Så pressar man ihop det. Då gjorde man kruthorn på det sättet. Ja, men så var det här med aktionen för Barncancerfonden. Jäkligt bra initiativ tycker jag. Och eftersom en av liksom mina grundgrejer med att göra film och allt det här, det är att inspirera människor att komma ut i skog och mark och tälta och vara ute på äventyr. Så har jag plockat ihop ett litet starterkit här med bra ha-grejer. En fin sittlapp med renskinn. Skön att sitta på. En fällsåg ska man ju såklart alltid ha med sig. Och det är faktiskt alltid bättre att ha en såg än att ha en yxa. En yxa kan man lätt skada sig på. En såg den är lättare att ha att göra med utan att riskera att hugga sig i benet eller så. En bra fällkniv från Kaström såklart. Björkmasurhorn. Eller björkmasurside, inte horn. En trevlig lagom stor kniv. Både för jakt och bara för att tälja en korvpinne. Och kaffe ska man dricka i en träkåsa. Jag använder mycket vikkåsa och så, men kaffe smakar alltid bäst i en träkåsa. Och sen såklart ett eldstål. Det här har jag använt att tända många eldar med. Och sen så ska man träna på att göra eld med ett tändstål. Det kräver lite teknik, men det går nästan alltid att göra upp eld med ett tändstål. Så det här kan jag bjuda på. Bra grejer för den som vill komma ut i skogen helt enkelt. Ja, men det här är ju den gamla laggården då. Faktiskt är det sägs, de vi köpte av säger att den är en militärbyggnad som någonstans 1920, att det har varit ett medicinförråd här. Så det är betong i golv, väggar och tak, vilket är jäkligt bra på sommaren när det är varmt ute eller i augusti när man behöver hänga någon råbock. Så är det alltid svalt och skönt här inne. Här hänger ju lite rolig kuriosa, ett gammalt ljuster. Det jag tror är en slaktyxa, faktiskt. En sån klyva ryggraden yxa. Men det jag gissar nu faktiskt. Men jag har fått en känsla av att det kan vara något sånt. Den här är lite rolig. Det är jag har fått lite fuktskador på det. Men det här är ett jävligt fint exklusivt vapenfodral. Som är från familjen Piotti i Italien. En av Italiens absolut finaste vapentillverkare på brytvapen. Och de var jag hos mig för många år sedan. Då fick jag det där i present. Jag har aldrig haft någon bössa som passar i det tyvärr. Men någon gång i livet kanske det blir en Piotti. Eller något man har byggt själv. Här är bågkyrkogården. Bågar är en hel vetenskap. Och så det här är en sån... Det är min riktiga bara... Ja, den här pilen är kul. En Robin Hood-pil. Jag vet inte om det var första gången som jag sköt en pil i en annan pil. Sen när det här hände blir man bara förbannad för pilarna är så jävla dyra. Eller när man som med den här skjuter in i en sten, missar tavlan och drar en sten, då är de fucked. Så det här är en mongolsk, en sån ryttarbåge. Den är svinrolig att skjuta med. Jag tror den är 55 pund. 55 pund på min draglängd, så det är bra jävla drag i den. Svinrolig att skjuta med. Går ju faktiskt att lära sig att skjuta riktigt bra med dem också. Det här är ett rum som beskriver mitt liv, kan man säga. Det är liksom, jag vet inte. Kaosordning. Jag vet inte vad man ska säga, men alltså, det är typ så här det ser ut. Jag har så jävla mycket intressen och mycket saker så att man liksom har en laggård på 600 kvadrat. Det är fan inte bra för mig. Eller, jo. Här är en massa stockämnen som jag har sparat för att jag håller på att bygga en kopierfräs som jag har hållit på med nu i 15 år kanske. Nej, 10 i alla fall. Den kanske blir klar någon gång. Och då behöver man kolvämnen som jag kan göra mallar av. Så där får jag spara dem där. Vi äter ju i stort sett. Alltså, det är många år sedan som jag bestämde mig för att jag ska verkligen försöka undvika att köpa kött och fisk. Så jag jagar och fiskar.
Och här har jag som tur så jag på våran mark så jag skjuter rådjur, jag skjuter älg, jag skjuter kron. Så här ligger lite ripa. Om inte ripa. Har vi lite sparat sånt. Och sen är det, här är det i stort sett bara kron. Men här är det lite, vi odlar ju mycket också så det är mycket kött och potatis. Det är massa olika svartkål och förvällda morötter tror jag. Och svamp. Och här är det vildsvin. Tyvärr dåligt med vildsvin här uppe men man får ju passa på att nypa ett när man åker söderut. Rådjur. Ja, mer kron. Det är ju en jävla lyx. Och här är ju fisk. Sen är det abborre. Fiskar mycket abborre i liten här. Hälleflundra. Det ska jag väga igen. Jag älskar att fiska. Jag flugfiskar mycket men jag är uppvuxen i havet så havsfiske är inte dumt det heller. Och hälleflundra. That is the shit. Det är så jävla gott. Jag känner mig rik varenda gång jag tittar ner här och ni vet ju det. En bra kött eller en bra fisk, lite potatis och vin. Då är man ju hemma liksom. Ja, men förutom stora frysboxar så ska ju varje riktig jägare ha en jordkällare. Och ett seriöst potatisland. Jämtländsk hemodlad potatis. Det är rätt fränt. Sista älgen som jag sköt på, jag sköt en kalv här förra hösten. I höstas sköt jag ingen. Men då har jag så här 400 meter kanske till frysboxen. Det är närodlat. M18, vi fick en bössa i den här en gång i tiden. Vi hade inte beställt den, det var när M18 kom. Så helt plötsligt en dag så stannade en lastbil utanför bössmakeriet och bara ja, ni ska ha den här, men vi har inte beställt något. Men då var det en sån här vad heter det, marknadsföringsgimmick som de gjorde. Jäklar vad det har blivit fuktigt här nere. Det här är inte bra. Hallå. Uncle Pappy's famous beaver juice. Ska jag räkna ut vad det här är för något? Kranhutt eller? Nej, jag tar den när jag fyller 60 tror jag. Ja, men så var det ju vapenskåpor då. Nej, men sen, jag har ju många strassevapen såklart eftersom jag har 2. Men eftersom jag har jobbat med strasser i så många år. Men det här är ju nya 700, det är en ren precisionspang liksom. 6,5 Creedmoor, en mynningsbroms från Botnia och sen en stor DD Optics kikare som är parallax och ballistiskt torn och allt det där. Men det roliga med den här är att jag kan bygga om den på 10 minuter så går den från att väga 6,5, något sånt där var 7 vad de väger nu till att väga 3 kilo med en annan pipa och annan kolv. Så jag gillar ju när vapnen ändå är mångsidiga och man kan använda dem till mycket olika eller konfigurera dem så att de passar till olika saker. Men jag tycker också att på toppjakten, jag sliter ju runt på den här. För att det är små mål och krävande skott och då jag skjuter bättre precisionsmässigt med det här vapnet än en lätt bössa. Även om en lätt bössa är ju mycket, mycket trevligare att bära på. Och i Creedmoor så skjuter jag antingen jag laddar ju själv. Bondstrike-kula har jag för räv och säl och den typen av jakt. Och sen har jag en helmantel från Norma med en liten hålspets som jag kör för toppjakten. Liksom. Men jag laddar ju all ammo egentligen laddar jag själv till den där bössan för den vet jag att jag får ut max precision. Liksom. Sen har jag ju min RS14. Jag har ju olika kikare till alla. Så till den här, nu är det en 2,5 15 50. Men jag har en N6, jag har en Aimpoint. Till det här vapnet har jag en 2,12 och jag har en 3,5 18 50 också.
som jag kan växla med i olika kalibrer, eftersom jag har 3 olika kalibrer till det här vapnet. Så det här är en 857 pipa. Men så har jag en 6,5 55 och en 300 Win-Mag. Jag gillar ju de här klassiska kalibrarna. Jag är inte så hemskt mycket för, även om jag är bössmakare, så där Wildcat-aktiga har jag aldrig riktigt fastnat för. Utan 857 tycker jag är kanske en av de bästa allround-kalibrarna för svensk storviltsjakt. Liksom. Men jag skjuter mycket toppfågel med 857 också. Laddar man den rätt så... Det är ju en gammal prickskyttekaliber från tyska försvaret från början. Och sen 300 Win-Mag har jag valt för att som resekaliber. Så fort jag är ute i världen och åker så är det 300 som är med. Och det är för att 300 Win-Mag går att få tag på överallt. Skulle man bli av med ammunitionen eller kanske rent av skjuta slut på den, så finns 300 Win-Mag. Det kan man köpa i alla länder i hela världen i stort sett. Jag tycker att den levererar otroligt bra. Jag har haft den både i Kanada och i Afrika och en hel del här till fjälls i Sverige när jag jagar älg också. Så det är en jäkligt bra storviltkaliber där det finns bra tillgång på ammo. Och sen såklart 6,5 55 pipan. 6,5 55 klassisk patron. Jag gillar verkligen den. Nu har jag Creedmoor i 700 för att det är en kort låda. Det går inte 6,5 55 in. Den går inte ner i den lådan, men i RS14 så kör jag 6,5 55. Och kombon där, jag har ju sett att folk kör 6,5 55 och 308. Det är som att ha samma kaliber 2 gånger mer eller mindre. Det skiljer väldigt lite mellan 308 och 6,5. Men 6,5 och 857 eller 308 och 857 eller 9,3, ja, men då har du ett spann liksom, där de överlappar varandra, men de har definitivt olika arbetsområden. Och som sagt 300 då för större vilt och längre håll. Så jag har en ganska bra allround setup. Sen, jag har en gammal Beretta, en 302 halvautomat. Den här brukar jag ha på bana och sådär. Men mycket gåsjakt och kråkjakt. När jag jagar gömsle så är ju halvautomat absolut att föredra. Sen har jag en klassisk Beretta-bock, en 12 som, när jag jagar sträckande fågel, änder eller fasan eller sånt då vill jag ha en hagelbössa med tyngd i. För att den är svingstabil. Och då är den här, tycker jag, är väldigt bra. Det är en enkel bössa, inga märkvärdigheter, men funkar bra. Ställbar kolkam. Sen har jag ju min 22 lång. En Saco Quad. Så jag satte ett kinstöd från Kalix Teknik på den. Den här har jag 22 långpipa och 22 magnumpipa till. Idag jagar jag de flesta ripa, eller allt fler jagar ju med 17 HMR och så. Men jag gillar 22 lången. Jag vet inte riktigt varför, men jag tycker det är roligt att jaga med 22 lång. Smäller lite och väldigt bra. Jag har flera magasin till. Och det är också smidigt att ha lite olika mag när det är kallt och man sitter och fipplar och ladda ett litet magasin med liten ammunition när man är kall om händerna, jobbigt. Så det är gott att ha några extra mag. Och här kommer min lilla favorit. Oj. En Merkel. Den här börjar vara faktiskt ganska sliten nu. Och anledningen till att jag vill jaga med en kaliber 20, det är ju att vi går långa sträckor. Och då är det skiljer ju ändå. Oj. Det är drygt halvkilo lättare bössa den här än Beretta-bocken. Och ammunitionen är mindre, så jag kan på samma yta eller volym ha med mer skott om jag ska ligga ute i tält i flera dagar och sådär. Så det tycker jag har varit bra. Men den stora grejen är faktiskt att med vikten är att när jag jagar på skogen, man jagar tjäder med stående hund, så man får inte möjlighet att svinga, eller väldigt sällan som man svingar på en tjäder, utan hunden står och du hör uppfloget och du ser mellan grenarna på någon gran att nu drar den liksom. Och då kanske du har en lucka på 1,5 meter, det är där du kan skjuta tjädern, det finns ingen annanstans.
Så det blir liksom ingen sving där jag lägger mig och svingar med, utan man ser att där kommer jag ha en lucka och så går man upp och skjuter där. Och då är 20 väldigt snabb. Ungefär som jag kan tänka mig hundförare på vildsvinsjakt och så, har korta lätta bössor, för att det är nära håll och man behöver snabbt kunna förflytta vapnet till där viltet kommer. Så det, ja, den här har jag haft nu i 20 år kanske. Ja, men den här måste vi kolla på också. Det här är ju... behöver ju inte stå i vapenskåpet, men det är ändå kanske faktiskt mitt favoritvapen. Eller ja, det är det. Det är det jag drömmer som mest om. Och det här med vad jag ska göra i framtiden. Jag hoppas verkligen att jag ska kunna jaga mer med båge. Och jag vet att det är många jägar-Sverige som är skeptiska till bågjakt. Ja, har man funderingar på det så kan man alltid kolla på älgjaktsfilmen från Kanada. Där ser man hur effektiv bågjakt är. Precis som med alla, alltså det spelar ju ingen roll vilket verktyg man har. Hanterar man verktyget och viltet med respekt utifrån verktygets kapacitet, eller bågens eller gevärets kapacitet, och framförallt sin egen kapacitet. Vad klarar jag av? Hur skjuter jag? Hur mycket har jag tränat? Det är lätt till med kulgevär att skjuta på väldigt långa håll om man har en stor förstorande kikare och sådär. Djuret känns ju jättenära i kikaren. Men det skottet kan vara betydligt mer tveksamt än ett skott med pilbåge på 30 meter. Det här är en Darton. Absolut ingen märkvärdig båge. Inte speciellt dyr. Men jag har ett bra sikte från Hogfather och en bra release från Truefire. Och så har jag tonat bågen. Och det är ju grejen med compound, så att man behöver tona dem för sig själv. Och över tid så strängar och sånt sträcker sig ju när man använder bågen mycket. Så att toningen det är liksom en färskvara. Man kanske behöver göra det 1 eller 2 gånger per år beroende på hur mycket man skjuter. Kolla över den så att den kastar pilarna som den ska och sådär. Men gör man det, jag tränar ju ut till 120 meter med den här. Och skjuter nog på 80 meter lika bra eller bättre än många gör fristående med gevär med bågen. Sen har jag ju inte det som jaktavstånd, det är lika med studsar när jag träningsskjuter ut till 1000 meter, men jag jagar inte på 1000 meter med studsar. Men träna svårt och jaga enkelt liksom. Så tränar jag på långa håll och behärskar det väl, så vet jag att ett skott på 30 meter är helt hanterbart. Och sen måste man ju ha koll, precis som med dina kulor i ditt gevär, så måste man ha koll på penetrationskraften. Och i Kanada sa de att 60 meter på en älg, det har de som maxavstånd, för att med en 70 punds båg och min pilvikt, då vet man att den penetrerar. Den orkar igenom revben och sådär. Sen finns det ju massor med olika spetsar. Det här är ju spetsar som jag hade när jag jagade älg i Kanada. Det är fasta 3-bladiga spetsar. Supervassa. Så det är en variant. Sen finns det ju då mekaniska spetsar. Det här är en Temu-modell, men det finns massa olika typer. Här är en annan. Och de här funkar ju så att du får mycket större skäryta. Den här har ju bara 2 skärande blad. Men när man träffar viltet så ligger den på det här sättet. Och så när den här spetsen går in och de här delarna går på skinnet, så trycks de här ut så här. Och då blir skärbredden väldigt stor. Så du får en väldigt stor genomskärning. Så på mindre vilt, så det här är en otroligt effektiv spets. Det går bra att skjuta älg med den också, men nackdelen med mekaniska spetsar är att om man träffar ben på väg in, om man träffar kant på bogbladet här och den trycks ut så här, då kommer ju den här ta så hårt i benet så att den vrider sig. Så då får du inte samma penetration som du skulle få med en sån här spets som träffar kant på bogbladet och glider förbi och fortsätter in. Så att de här spetsarna är väldigt, väldigt bra.
Och många skjuter, men det skjuts upp till afrikansk buffel med den här typen av spetsar. Älgen sköt jag på 24 meter. Och då gick ju pilen rätt igenom. Så det är en otroligt kraft i de här. Och sen är ju draglängden hur långt man drar vågen. Jag drar ju nästan 30,5 tum. Och ju längre draglängd man har desto mer fart får du i bågen. Så har man som jag då ganska lång draglängd så kan man ha lägre dragvikt och ändå ha bra fart. Framtiden, ja alltså det händer rätt mycket i mitt liv just nu. Jag liksom bytt jobb, eller jag har faktiskt ett helt nytt jobb, så jag jobbar för Knockpix nu med termiska sikten. Superspännande, roligt att göra något helt annat. Men jag är kvar börsmakeriet men gör det för att det är kul. Jag älskar ju hantverket. Så det är en liksom viktig del av det. Men jag ser fram emot att få dela med mig mer göra mer film. En ny omgång av Jaktdrömmar. Ju äldre jag blir desto mer tänker jag att jag vill inte vara ansluten till jag vill fan bara vara ute i skogen och jaga. Så till och från funderar man ju på att sälja alltihopa och faktiskt flytta ut i skogen och bygga sig sin egen lilla stuga liksom. Jag vill vara mer ute. Och det är ju jävligt dubbelt, för jag jobbar ju mycket med sociala medier och vi jobbar med film och alltihopa det här, men jag känner mer och mer att jag vill liksom inte vara en del av allt som händer i världen. Alltså det är bara ett jävla brus och flimmer. Och det är svårt jag tycker det blir svårare och svårare att leva och vara där man är. Jag älskar ju att resa och jag älskar att liksom resa och jaga och uppleva andra saker, men jag har också ett väldigt stort behov av att få vara där jag är i stillhet på något sätt, eller i lugn, och faktiskt njuta av den platsen jag har valt att leva på liksom. Och jag tycker det är svårt med allt som händer och brus och störning liksom. Så att, jag tror att det är många som känner så idag, att man orkar inte riktigt med nyhetstempot liksom, och världstempot. Telefonjäveln. Så att, vi får se. Men det är mycket spännande som man kan göra, och det är ju bara den där rädslan som sätter stopp liksom. Man är ju det är lätt att vara bekväm. Men jag har det ju jävligt bra där jag är. Men kan man kliva förbi den så blir det ofta bättre liksom. Den där måste ju vara död. Oj, nu hände något med... Vad fan hände? Jag slog i någonting här. Jaha. Nej, skinkan. Det var inte bra. Score 14 070. Kill shots 21. Wounding shots 9. Missed shots 0. Penalty shots 0. Accuracy 70%. Score 14 070. Ja, det har ju varit supertrevligt att få berätta lite om mitt liv för er. Och det skulle kunna pågått ett par dagar till. Det finns mycket att berätta om när man börjar tänka på det, och alla minnen man har från jakten. Det är magiskt faktiskt. Det är en guldgruva att gräva ur när man har de här glåmiga jävla novemberdagarna när det bara pissregnar. Men jag hoppas att ni har tyckt det var kul också, och att vi kanske ses ute i skogen vid något tillfälle. Och glöm inte bort att gå in och buda på prylarna. Barncancerfonden. Vi syns!